Tjena, tjena, tjena och välkommen till en härlig soluppgång här på min kanal. Spindelwebbet jag och vi har gjort lite sen sist förra avsnittet. Jag har skaffat mig en säng. Det var här borta så fanns det får. I den här riktningen fanns det får. Det var en hel del får där. Så man inte springa så långt. Jag har byggt lite staket. Ökat ut plattformen. Och tagit bort sten och andra träslag. Så att det är så. Vi ska ha lite mer staket här sen. Jag har dött två gånger. Här nedanför så var det massa trän. Och jag ramlade ner en gång här. Och det var fruktansvärt med skeletons och zombisar som stod även mitt på dagen under träna då. Så att jag har rensat upp lite där. Det jag tänkte vi ska göra idag, det är att vi ska ner här och där är den. Jaha. Det är som vanligt. Oj. Var fan hamnar jag? Vad fan, jag har ju sovit. Märkligt, märkligt, märkligt. Ja just det, jag flyttade på sängen igår, det därför. Men som tur var så är spånplatsen här, så att vi ska se här om vi kan. Såja, tack för bena. nu ska vi ha lite ordning här. Så vi får lite ordning på grejerna här. Jag har med mig stenyxor. Spade och sen har jag en vanlig spade där. Jag tror så att vi gör att jag går upp och lägger i mina ben i kistan här. Jag tänkte att vi skulle åka. Vi ska gräva oss ner. Och jag funderar på om vi skulle ta och göra det här. Så vi kan göra en hopp rakt ner i. Så vi gör dubbel. Hosta lite. Vi sätter dem här, tror jag.
Okej. Okay. Ja, vi tar den lite till. Lite till. Så. Och så gör vi en inbrytning här. Svensk granit. Oh, tacka för det. Jag behöver lite järn här. Dels för att jag ska göra en hink, tänkte jag, så vi kan fylla med vatten. Så jag tänkte att vi skulle göra den här som är ut med träet och sen så kör vi rakt ner inne i gruvan, tänkte jag. Och sen har vi vatten längst ner. Så då är det bara hoppa. Går det snabbt och enkelt. Mer järn. Tacka för det, tacka för det, tacka för det. Jag ska bara kolla en sak här. Så. Kanon. Se om det finns något mer här inne. Jag tänkte mig att vi ska rensa upp i en grotta. Jag hör en fladdermus. Kan det vara här inne? Kanske här. Nicht. Jag hör den. Creeper. En spindel. Ja, vi fortsätter här. Okej, vi gör så här.
sätter... Oj, oj, oj. Jag var tvungen att nysa. Det var inte riktigt det vi ska ta och göra riktigt nu, men det blir bra fart sen. Jag vill helst bygga farmar så fort som möjligt. Så jag kommer och lägga rätt mycket på och tända upp i grottor och så att jag får bäst betalt i farmarna. Helst är det väl en skeleton farm som jag skulle helst ha först. Men det får man ju aldrig välja. Okej. Det verkar ju rätt så tomt så mycket här. Jag tycker att vi knallar ner en nivå till. Det är natt då. Vete fan. Bara att jag får något i huvudet här. Vi gör så här tror jag. Så. Hur mycket hjälmar har du nu då? 21 hjälmar, kanon. Vi gör så här att jag kommer tillbaks. Jag ska upp och smälta det här och fixa vatten så vi kan dra ner den här ytterligare. Så blir det. Så att jag kommer tillbaks. Så är jag tillbaks. Jag har skaffat mig en sköld med. Som jag tänkte jag skulle ta och lägga här så länge. Nu är jag i... här börjar det bli intressant. Vi ska ta den där. Och hälla på. Så att, och sen har jag byggt upp ända upp så att den, jag kommer ner här. Och sen får vi bygga en ja, vattenhiss vet inte fan man ska göra. Men på något sätt så ska vi ta oss upp här. Det blir ett projekt i sig. Så att vi ska gå in här tänkte jag. Jag hör lite vatten någonstans. Väldigt tydligt. Här försvinner det. Bra det. Vi vill inte ha något shit. Ja, nu kommer det igen. Jag brukar... det här...
ser ut som en ravin. Jag har en ravin. Och där. En ravin. Okej. Lite järn där. Så tände vi. Ska se, det är inte så där. Ja, den är rätt så lång. Om ni hör något som brakar, det är väldigt blåst här. Grannens det här som ett partytält. Det är inte ett partytält, det är liksom en, det är gjort i tyg och det är jättefint. Det blåste åt helvete. Så det har varit väldigt mycket blåst här. Ja. Vi behöver det här. Vi behöver kol. Jag körde min de här järnmalmsbitarna. De klarar mig med 3 stycken kol. Och nu har jag en kvar. Jag har ju byggt några facklor med, så att men här verkar vara en fin. Kanon. Så. Ser inga diamanter. Men det var mycket lava här. Vi ska stänga av det, ska vi göra, kan göra det på en gång. Så. Kanoners. Frågan är om vi ska ta och ska se hur det ser ut här.
Nu ser jag här. Kanoners. Nu har vi till en obsidian till en portal. Jajamän. Inga problem, inga problem. Så, men jag återkommer när det händer någonting. Ja, då är vi tillbaks. Jag tänkte vi skulle gå ut. Här har jag gjort en liten, ett litet stopp här så jag slipper få massa som druttar ner här. Tack för den. Oh. Det får vi fixa till sen. Jag tänkte vi skulle kunna fiska med. Det är bra. Här är det en ravin. Den kommer härifrån. Går ner. Den är inte så jättestor är den inte. Men vi ska gå och knalla upp här. Upp bland fåren. Jag tänkte ska dräpa tre får till. Så jag har en extra säng. Vilket jag alltid brukar ha med mig. Det är likadant med sådana här workbench eller arbetsbänkar. Jag brukar ha säkert det när jag har kommit upp i nivå lite längre, så då brukar jag ha 64. Här känner jag en. Den här kan vi ju. Vi ska göra en liten fårfarm sen. Så det blir perfekt. Men jag tänkte vi skulle kolla. Just det, vi kan göra det på en gång. Nej, det kan jag inte. Vi ska kolla lite här. Försöka få tag på en by. Så, får vi se här. Det är lite svampträn. Eller jättesvampar. Kan vi göra stuvning. Får har vi mycket av. Kor har vi mycket av. Skulle ha en. Lite kaniner med, det vore fan med perfekt. Och sen lite morötter, sen kunde vi göra en. Och här är hästarna. Men jag kommer tillbaka sen så ska vi kolla åt andra hållet, får vi se om vi hittar någon i fjärran, någon by eller någonting. Så att jag kommer tillbaka. Ja, nu är vi tillbaka. Nu på andra sidan så att säga. Jag har inte sett några någon by eller någonting. Men det kanske är på den här sidan. Jag vill inte gå för långt så jag inte hittar hemåt. Det är mycket. Vi ska kolla upp här uppe bara. Se om vi ser någonting.
Ja. En by. Det var som fan. Vad gott. Det är åt det här hållet. Okej. Då ska vi se till så att de inte kommer ut. De stackars byborna. Här har vi grejer, säger Gustav Geijer. Bra, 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 bra. Okej. Bra. Två fostringar och en diamant. Tacka för det. Så jag tror att vi gör så att vi tittar igenom det här lite snabbt och sen så beger vi oss så att vi inte stör ordningen. Så vi spånar en massa. Vi ska kolla kyrkan där. Kanon, det här blir inte så jädra svårt och inte speciellt långt heller och fixa med järnväg. Har du någon potatis? Jajamän. Ni tar och fixar det där sen. Okej, nu blir det nog knort om tid här, men men. Det var det värt. Snyggt. Ja, det får väl bli slutet på den här episoden. Jag hittade förresten en grotta till när jag var nere. Och det var spindlar, zombies, tror jag. Som jag såg i alla fall. Så vi har två grottor i alla fall som vi ska undersöka. Plus den här byn som vi ska exploatera lite. Vi ska ju bygga en form och föröka sig då. Så att det blir kul. Nu ska vi markera här så att jag hittar rätt. Men ni får ha det så bra. Glöm inte att tumma upp om ni gillar videon och prenumerera om du har gjort det. Så hörs vi nästa gång. Ha det så jättebra. Hej då.